Ja, och välkomna till en ny video. Jag kommer göra glasstest och jag har en liten gäst. Det är såklart min lilla syster. Här. Så, jag kan bara backa bort mig lite. Så, och vi kommer göra ett glasstest. Jag har köpt det här på ICA alldeles själv. Så vi börjar med den här. Nu är det ju. Ja, den är okej och god. Det smakar som kaka. Det smakar som den här Oreo-kakan, tycker jag. Det tycker jag också, fast inte den här vaniljglass så är det typ bara det utanpå. Kom lite närmare, sätt dig. Men då ser man ju inte. Jag kör som jag. Och sen så nu är det nästa. Då tar vi den här, Solero. Så här ser den ut. Det smakar som jordgubbssylt. Ja. Eller hallonsylt. De är lite som jag sa. Lite mer hallonsylt. Och sån här vitt. Vänta, ska jag smaka det in i te? Det var rosa. Så, det var den. Och jag kommer göra en till video där jag skjuter skottramp. Så, ja, ni får sitta på den också om ni vill. Japp. Nu har vi nästa glas. Det är den här. Den är ganska liten. The Feister Snack Bar. Den är ganska liten. Så jag öppnar den. Så här ser den ut. Så här mycket. Vi betygsätter när vi har käkat allihopa. Den var god. Tittade du vad det var i? Tittade du vad det var i? Ja. Vad var det i? Nej, jag säger att det inte var hasselnötter i. Nej. Men du kan käka. Inte jättemånga. Det här var jordnöt. Sån där. De älskar jag. De kan jag äta. Och nu är det nästa glass. Det är den här. Någon sandwich break. Isabella har redan käkat en hel sån här. Här är hennes papper. Nu ska jag bara klippa upp den. Det var den jag tog det på början. Så här ser den ut. Så ser precis ut som en sån här vanlig sandwich. Vi ser inuti. Det är det här. Men visa inuti också, det är brunt inuti. Det är så brunt där inne.
som jag ska på pappan. Där ser du. Ja, det var god. Nu kommer nästa. Det är King. Tror jag. Kings. Så är det. Och den är laktosfri och den kommer från Finland. Jag vet inte laktosfri. Men då, det är tålig glass. Får jag smaka fri? Så här ser den ut. Det är spräckt. Spöken. Det är nog alla som har klämt på den där. Den var god. Den var inte god. Det tyckte jag. Det var alla glassar. Får jag äta upp den där? Den kan jag äta upp. Men några i frysen. Kanske. Så vi kommer betygsätta snart. Nu ska vi betygsätta alla glassar. Och vi kör upp till 10. Så vi börjar med den här Oreo-kakan. Vad tycker du den ska få? 8. Av 10. Jag ger den 8. Ja, av 10. Åtta av 10. Ja, jag gör 10 av 10. För den var boing. Sen så går vi till den här. Boing. Solero. Den får 10 av 10. Och jag ger den 9 av 10. Får jag smaka? Så nu lägger vi tillbaka den. Och sen så är det den här som är som en sandwich. Den ger jag 8. Jag vill smaka. Nej. Men annars kommer jag inte igenom betyg till den. Så. Den ger jag 9 av 10. Nej, 10 ger den. 10 av 10. Sen så kommer den här Feast. Nä. Ball. Vänta. Nej. Vad gör du? Tänk bara ta ut den åt dig. Jag ger den här 10 av 10 för den var supergod. Men alltså, det har sällan till. Jag bryr mig inte. Jag kommer mot den. Nej. Smart då. Jag ger den 9. Mm.
söndermosad glass. Åh. Nu får jag ta upp den här. Åh. Jag ska bara gå. Ja, alltså. Okej, det är säkert för den då. Oliver, ja. Jag säger vad jag ger den. Vilken? Det är redan sagt. 9 av 10. Visst, ja. Och sen så kommer det sista. Kings. Den. Den smakar igen. Den kommer att smaka den. Det är den här då. Vill du ta upp den? Den här. Oj. Ja, jag vet. Oj. Jag ger den. 3. Jag ger den 1. Men den här var inte så god för att jag var laktosfri. Japp. Så. Det var allt för oss. Hej då. Hej då.